Ja, då ska jag se om jag lyckas klippa ihop det här. Tyvärr blev avsnittet röda till och med. Inte kvalificerat för någonting eftersom det var Elvis då. Så att en del av det jag säger här nu fortsättningsvis går bara att förstå egentligen ifall ni klickar på länken här nedanför och ser den här underbara jubileumsvideon, jubileumskonserten med Elvis. Som jag då pratar om. Så när ni har sett på avsnittet, eller nu innan helst, tryck på länken här nere och kolla på den här videon med Elvis. Så får ni bättre förståelse för vad tusan jag snackar om. Suegas. För varje perfekt morgon. TV Team Sweden, söndag, va? Avsnitt 235. Och vad kan man säga? Man kan säga att Elvis är kung. Här ska ni få se en härlig grej med Elvis Presley. Där han till och med sjunger om Peace and Love, som man brukar säga. Och det här är, jag tror, 25-årsjubileum efter hans död. Var det väl i april 77, va? 87, 97... 2002 då skulle jag tro. Jag känner igen en del som hans original bandmedlemmar och det är en ny kör och gammal kör och publik och så Elvis på en storbildsskärm. Jag tycker att det här är en perfekt morgon på den här söndagen. Eller det är en perfekt morgon redan för mig på många sätt. Men den blir bättre med Elvis. Ska jag berätta efteråt varför jag tycker så. Jag har en härlig story om Elvis jag kan berätta. Nej, jag har inte träffat Elvis men jag har träffat Prince. Och han sa så här om Elvis, det var ganska kul. Jag satt med ett gäng i Paisley Park i Prince Studio, som jag har sett ibland som min bakgrund med symbolen där. Och en ljudtekniker berättar historier för oss om hur Prince spelade in och hur han producerade och mixade och gjorde alla skivor själv. Han spelade ju alla instrument också själv på sina plattor Prince i början. Efter ett tag så tog han in folk på blås och annat som man inte bemästrar lika bra, men det sägs att Prince spelade ungefär 37 instrument flytande utan till eller vad man kallar det när han redan var 11, 12, 13 år. Så han var ett musikaliskt geni och det var inte Elvis men han var ett geni på någonting helt annat. Han hade en fantastisk röst, han kunde sjunga, han kunde röra sig och vad man än tycker om hans filmer, de var ju specialgjorda, det var ju på den tiden så som det var med kvaliteten. Men det finns en känsla som Elvis hade, som även Beatles och Rolling Stones och många andra har uttryckt att han var den första. Han fick ju ingen hjälp. Han hade ingen att härma, ingen att imitera. Förutom svarta blues-sångare. Och han var ju vitsvart på det sättet i sina rörelser. Och i sitt sätt att uttrycka sig. Och ja, fantastisk artist på det sättet. Han började klia munnen också. Vet du. Alkoholallergi. Nej, jag bara skojar. Jag ville få den här Per Lindblom och bli glad. Satt den här ingenjören där och berättade om hur Prince spelade in sina plattor och vi pratade om Saturday Times och Love Sexy och några plattor som han hade gjort 87-88. Det här var 2002. Det är ganska märkligt att jag kommer på nu att det här var i Paisley Park 2002. Alltså samma år som det verkar som att den här tributen då gjorde, vad sa vi, 77, 87, 97, ja, 2002, 25-årsjubileum ser ut att vara på slutet där. Intressant, då kommer Prince ut i alla fall, eller in ska vi säga, i studion till oss och går fram till ett skåp och tar en sån här stacka med Elvis CD-skivor. Och det här är bevittnat, så det är ingen hittepåstory, det är dagens sanning. Och då tittar vi på Prince och hoppas liksom att han ska sätta sig ner och snacka med oss och berätta. Nej då, han tar bara den här stacken Elvis-skivor och går ut genom dörren och så vänder han sig om och så säger han så här: I might be Prince, but there is only one king. Ja, och vi bara, oh my god, han älskar Elvis också. Inte visste vi inte, fram till den dagen tror jag. Ja, vad fantastiskt. I natt var det ju trumpetrally. Och i Washington, men inte i den Washington där toaletten bor och inte i den Washington som de eldar ner på nordvästra kusten, Washington State, utan i Washington, Michigan helt enkelt, där Detroit finns.
där Ford byggde sina första bilar och ja, det var en massa som hände där. Tror de byggde tåg där och grejer. Ja, det var mycket som hände i Michigan. Och jag måste säga att det här var ett fantastiskt Trump-rally som då Right Side visar. Jag har bett alla som är intresserade att ladda ner Right Side Broadcasting Network-appen till era telefoner. Den finns än så länge inte att ladda ner som app på Mac. Jag vet inte hur det är med PC. Och ja, den här kanalen då, om ni ser det här på YouTuben, så har de ännu så länge inte censurerat Right Side för att sända de här rallysen live. Men så fort de är klara tar de bort dem. Så man kan se dem på Getter eller på Rumble. Jag lägger Rumble-länken här nere. För jag tycker ni som har ett världsintresse, inte bara USA eller Sverige, jag tycker ni ska se det här rallyt och lyssna extra noga på vad han säger. Extra noga. För det är så mycket face. Ja. Trött idag. Fake news där ute. Och det var någon professor någonstans på någon kanal som jag hörde att nu för tiden, med tanke på media, så räcker det inte att säga fake news. Han tycker att man ska säga att de är en hoax. Alltså en ren jävla bluff. Jag har precis sett trisskrapet här på TV4. Då sitter det en man där. Han ser lite rysk ut tyckte jag. Han skulle skrapa trisslotten. Han såg inte så glad ut faktiskt. Jag tänkte, fan är han inte glad för han kanske skrapar hem 2,5 miljoner här nu. Blev bara 100 000, men det är ju inte dåligt. Ja, men vad är poängen med hoax då? Fake news. Det blir bara värre och värre. Ni som såg mitt avsnitt igår, ni såg att jag läste upp mitt brev och hörde det kanske till och med. Jag skickat det till Jenny och Marcus på TV4. De får det med posten imorgon. Hoppas de läser det. Jag förväntar mig inget svar för de är så jäkla fega. Men de kommer åtminstone läsa det. Jag vet att de läser alla sina brev. Därför att det fick jag reda på SVT när jag var där nu senast i Göteborg. Att all post riktad till en hallåa eller en vedertant eller någonting. Kalla dem vad du vill. De läser breven. Först kontrolleras de i vakten där nere, i securityn. De scannas för gifter och medel och bomber om det är kartonger. Sen öppnas det och kollas utan att läsa. Sen lämnas det till den personen. Så har jag förstått det i alla fall. Och de har väl rätt så lika rutiner. Då sitter den här mannen och ska skrapa trisslotten nu för er som inte har sett det. Och hon då, hallå, jag säger bara det för jag kommer inte på något bättre uttryck. De kallas för någonting transsexuellt idag allihopa, jag vet fan. Men då börjar hon fråga honom och bla bla. Då visar sig att han är från Ukraina. I'm from Ukraine. I'm born in Ukraine and I'm from Ukraine. Och hon bara, oh, det visste inte jag. Har de ingen koll på vem de släpper in i studion? Tänk om han hade sagt så här, jag är ryss. Jag jobbade med Putin fram tills för 2 år sedan. Spelar ingen roll om han säger att jag jobbade med Zelenskyj för 2 år sedan. Men det är bra att veta vem man har där inne, eller hur? När ett brev inte ens slipper igenom securityn. Och då menar jag att han skulle vara kriminell på något sätt. Jag bara menar, ska man inte veta vad man har för gäster? Och då säger han någonting. Och hur mår du nu med tanke på Rysslands invasion? How do you feel about now the Russian invasion? Måste man säga det? Russian invasion. Kan han inte bara säga liksom, is everything okay with you and your family? Är det bra med dig och din familj? Liksom, kan du inte ställa en mänsklig fråga? Blev hon så chockad i hela huvudet så det blocka bara för att hon inte visste att han var från Ukraina. Och då säger han så här, I'm from Ukraine, you know, we hope good later, typ så där va. Och då översätter hon det med något helt annat. Ja, det är väldigt hemskt för alla där och de mår dåligt och det är ett stort lidande. Och han hoppas att kriget ska vara över snart så det är fred så han kan flytta hem igen, ungefär. Va? Lite så här. Och jag bara, va? Det där var inte alls vad han sa. It's a hoax. Det är en bluff. Det är helt fake. Det är värre än fake. It's a hoax. Aj. Det var ju bara ett litet exempel. Hon kanske inte var så bra på att översätta Ukraina engelska, men ni förstår vad jag menar. Det. Så är det i alla fall. Och Trump sa då en jäkla massa. För det första så var det helt utsålt. Det var helt packat. Det var inomhus för första gången tror jag på länge. De har kört utomhus hela tiden på grund av pandemi. Och ja, han förklarar allt som Biden gör fel och han sa, ni behöver inte tro på mig, ni behöver bara gå ut på gatan och titta så ser ni själv. Han förklarar vad han lyckades med under sina presidentår och hur han ska se till att rädda Amerika en sista gång för att det måste verkligen räddas nu. Han säger att det kan vara på gränsen till för sent men han tror att de ska hinna. Om det blir en landslide-seger nu här
i mellanårsvalet, så de tar tillbaka kongressen och senaten. Så berättar han lite om det, och han berättar också om en annan hoax. Det vill säga V-fusket som vi inte får prata om den här kanalen. Till alla er som inte tror på att trumpeten vann, så sa han så här. Och jag har ju sett alla andra kanaler som diskuterar och går igenom det här, så jag tror på det här mer och mer för varje dag som går. Han sa att alla förståsigpåare som kunde allt om alla val tillbaka i historien i USA, så att får du bara lika många röster, Mr. Trumpeten, så vinner du igen. Det är inga konstigheter. 63 miljoner så är du en winner. Han fick 75 miljoner. 12 miljoner fler. Och då skulle Biden, som är urusel och värdelös och som inte kampanjade, som visade tecken på demens och gaffes under hela den så kallade fightingperioden mellan han och trumpeten då, fått 80 miljoner. Nej, nej. Trump vann alla viktiga stater som man måste vinna för att bli omvald. Och nu, i varje sån här swing state som han vann och ledde och vann och ledde tills flera dagar efter när Biden gick om där med massa mysk och poströster och lastbilar som kördes in i Pennsylvania och sådär. Och då har det ju visat sig nu vid närmare kontroller att det här var, vi kan säga rakt ut, inte riktigt sanningsenliga formulär. Det var väldigt många döda som fick rösta. Det var väldigt många som väldigt många D-blanketter som var tripplade, kvadruplade, femduplade, sexduplade, sjuttuplade med samma person. Det är över 16 000 vittnen. 16 000, många stater vanns bara med ett par tusen, som har bevittnat att de kom dit på valdagen och inte fick rösta. För de sa att du har redan varit här, det säger vår maskin. Jag har inte röstat. Du har röstat, står här. Och dessutom kanske till och med på BDM, fast de tänkte rösta på trumpeten. Så att det var väldigt mycket, och nu uppdagas det här i courts efter courts, alltså i domstolar och advokater och det ena med det andra, och det är check, check, check. Och nu då har ju Hillary Clinton fått böter, hon är dömd till böter. Fattar ni vilka jävla grisar? De har lagt ut miljontals dollar på att sätta dit Trump. Bevisen är klara, det är ute, de är dömda. Det demokratiska partiet får typ 30 000 dollar i böter och Hillary Clinton fick 8 000 dollar i böter. Det har hon här bakom örat, så här när hon trollar. Så rik är hon. Men vad säger man då om det? Liksom? Bevis på bevis på bevis. The Mueller report, the fake dossier med Hillary, Russia, Russia, Ukraine, Ukraine. Och så då, varför skulle då inte V-fusket vara V-fusk för? Jag förstår inte riktigt. Och då ser man bevis, man hör vittnen och man ser på siffror och man ser hur många som röstar. Och på, i flera av de här distrikten där var som viktigast för trumpeten att vinna, där röstade fler människor, tusentals fler än vad som var så kallat röstberättigade och registrerade som röstberättigade. Alltså, döda röstade och fler röstade än vad det bodde i den regionen, det området. Och en 20, 30, 40 andra typer av V-fusk. Men se det på rallyt, klicka här nere så kan ni höra han berätta om det själv. Han berättar om muren, han berättar om gränsen, han berättar om Mexiko, vad han ska göra igen. Han berättar hur han hade kunnat lösa det här problemet med Ukraina och Ryssland på ett annat sätt innan det ens började. Han menar på att han kan garantera att det inte hade hänt. Och hade han varit president, vi säger nu, vi säger att han vann och ska flytta tillbaka nu så han kan bara agera imorgon, så hävdar han att det här kriget hade varit slut på en vecka ungefär. För att han hade tagit tag i Putin och Zelensky på ett helt annat sätt. Jag tror att han menar att han hade tvingat dem att sätta sig vid samma bord. Kom nu här till Vita huset. Nu fixar vi det här på en dag. Sen får ni varsin Big Mac och flyga hem i Air Force One. På något sätt hade han fixat det. Då hade han tvingat Zelensky att ge sig på den punkten och tvingat Putin ge sig på den punkten. På något sätt, jag bara spekulerar, men på något sätt gjorde han ju så både med Kina, Ryssland och Nordkorea förra gången. Och det gick ju hur bra som helst, som jag har sagt tidigare och som ni vet själv. Han berättade om ekonomin. Varför det är farligt att BDN nu börjar släppa på USAs oljereserver. Då tar det ju slut. Reserverna. Men som man sa igen, vi går ju på flytande guld. Varför borrar vi inte bara upp vår egen olja och vår egen gas? Så behöver vi inte köpa skit i soppa eller skit i olja av Venezuela. Väldigt mycket sånt.
Det kan ni se själva, men jag sitter här och berättar mer om. Ja, Sverige behöver inte heller prata om just nu. Det går som det går med det, och det händer saker i veckan som jag tänker fokusera på. Jag och Barry ska troligtvis spela in del 3 av vår amerikanska nya show, som man säger där. Our show, Social News Network TV with Tim and Barry. Jag har frågat den trevliga Janne Stöd som har gjort den här studion, så kallat. Och det är mitt fel att det bubblar. Jag ska köpa en green screen, jag har sagt det skitlänge. Det handlar inte om priset, kostar 89 spänn, 129 spänn. Det har helt enkelt bara inte blivit av. Men ni vet att det är fejk ändå, jag har ingen studio. Jag sitter i köket här med en kaffe som Per Lindblom tror att det är whisky så här på en söndag morgon. Han är härlig den. Han sa, skrev till mig när vi hade liven igår. Som by the way, Christer har skickat till mig. Tack Christer. Jag ska lägga ut den på Swebtube idag. Där skrev han så här: Tim, jag har förstått att du är alkoholist och jag kan hjälpa dig. Gud hör bön, ge inte upp liksom. Och jag, vad fan, vilken jävla lera. Han måste vara psychic och vet exakt vilken mängd man fördär. Jag kan säga att igår drack jag 2 öl. Det gjorde jag faktiskt, till fotbollen. Först såg jag då på Gallia, pubben här med min lilla Anna. Ja, vad fan var det vi såg? Vi såg Liverpool, va? Mm. Och sen såg vi Brentford vinna mot Chelsea, det var ju fantastiskt. Och mitt Leicester var nära att vinna mot United, men det blev 1-1. Jag tycker inte att Leicesters andra mål skulle bli bortdömt. För att det kan det aldrig bara få vara kamp om bollen. Minst när man nuddar någon åt ben halkar på gräset, så blir det inte mål eller var eller allt jävla skit. Nej, sen drack jag kaffe och te, Per Lindblom eller vad det hette. Och varför jag ser trött ut på en söndagmorgon, förstår du? Jo, det är för att det är 6 timmars tidsskillnad till Amerika på den sidan. Och jag såg hela Trump-rallyt live. Och sen var jag så uppspelt så jag kan inte sova. Så jag har sovit mellan 6-8, 2 timmar. Jag ska ner till stranden ut och ta lite luft. Sen ska jag powernappa på soffan 1,5-2 timmar. Sen börjar jag om igen med sporten. Idag ska jag stödja brorsan. Brorsan ska få mitt stöd idag. Ja. Herr Blåe, som han hade sagt. Nu möter vi ju Kalmar borta idag då, Malmö FF, och hoppas att de vinner med mer än 2 mål, så vi leder allsvenskan redan från första matchen. Gud nåde er om ni inte vinner mot Kalmar borta, säger jag bara. För att i år har jag lovat flera vänner att Malmö ska ha vunnit allsvenskan redan till midsommar, så att så måste det bli. Gnaget i laget, som numera alltid blir slaget, kunde inte ens vinna mot Arslet på Hisingen. Häcken vann med 4-2. Djurgården förlorar 4 raka i hockey mot Timrå och är numera i allsvenskan i hockey. Mästarna Djurgården är i allsvenskan i hockey och får möta Gnaget, som är laget som alltid där också är slaget. Så ni som håller på Bayern, och inte Bayern, de vann igår faktiskt. Jag menar Gnaget och Djurgården. Kan inte vara lätt, kan inte vara lätt. Jag tror inte det kommer gå bra för Djurgården i fotbollen heller i år faktiskt. Jag tror att Djurgården och AIK är överskattade. Däremot tror jag en del på framförallt Häcken då, men också Norrköping har jag fått för mig. Norrköping, Häcken och Malmö, men det är klart, AIK och Djurgården brukar vara i toppen i fotboll faktiskt. Så är det ju. Ja, sen 7 ikväll är det finalen i Miami Open med Alcatraz som möter Rude, den ruda norrmannen. Ja, det kommer bli en fantastisk final och match. Ja, lite darrningar, lite abstinens har jag. Det är ingen Formel 1 då. Får man vänta till, jag tror det är nästa söndag. Va? Mm. Så, Janne Stöd, om du ser det här. Jag har ju bett dig om hjälp med att göra en ny sån här studio till Social News Network TV with Tim and Barry. Gärna andra färger, lite annorlunda. Och gärna här uppe på något sätt. Eller om det är någon annan som vill hjälpa mig med en logga. Så ska det vara så att om Barry sitter på den sidan och jag på den sidan, eller tvärtom. Då ska det egentligen vara så här i mitten som det är här. Fast kanske lite högre och lite mer tajt i mitten. Så att man inte sitter för så här liksom. Man sitter en gubbe där och en gubbe där. Ja, ni vet. Så tack alla ni som har mejlat om det också. Att ni ska titta på det och försöka hjälpa mig med det. För jag är helt urusel. Den här tycker jag är supercool. Jag funderar på om inte den här har varit bättre i en annan färg. Och då om jag hade varit smart nog och köpt en blue screen. För att blue screen. Swedish tube, men green screen. Men jag vill inte ha en grön. Skulle du ha en lite mer åt det lila hållet, tror jag.
marinblått kanske. Egentligen är det här lite Malmö FF, så jag borde gilla det. Men jag vet inte, det är något i mina ögon som inte stämmer där. Eller så ska inte den mittenrutan vara svart. Ja, det är någonting. För den är så svart som en... Ja, jag vet inte. Den ser ut som att den hänger i luften. Den är inte på väggen där bak. Ja, sorry, det är lite kritik, men så är det. Okej. Ha det bra allihopa den här söndagen. Och som sagt... om det blir gulat här och ni hör mig prata nu och ni ser det här fast ni inte har sett Elvis-grejen, då har jag gått in och tagit bort det uppladdade avsnittet, raderat det från YouTube, lagt upp det här utan introt med Elvis och lägger ut det introt i stort sett bara med lite snack innan och efter till den här Elvis-grejen. Jag hoppas det går igenom, för att vad menas med upphovsrätt och sånt när det redan ligger på YouTube? Det blir bara mer reklam för vem som än som äger det. Så att jag tycker det är väldigt märkligt. Sen var det någon som pratade på någon kanal om det här med algoritmer och tuben och det ena med det andra. Och det är väldigt märkligt, för jag har ju lyckats överlista dem nu på det sättet att jag blir bara gulad på intron, bildspel och sånt där. Inte på det jag pratar om i kanalen. Så då är det bara att man lägger introt om man nu vill ha det. Eller att man lägger upp hela avsnittet med intro. Ja, för de som bara följer Rumble och Swebtoe blir det väl då. Annars lägger man ju upp en massa saker helt i onödan. Jag menar, det är ju inte lönt att lägga samma avsnitt på Swebtoe egentligen om man inte vet att man har en massa följare där. Men, konstigt nog, med tanke på att man vill ha prenumeranter på YouTube av det enkla skälet som ni vet. Jag ser att, jag tror att det är del 1 som jag la på Rumble och Swebtoe. Av Barry som mitt första avsnitt. Över 100 views. Liksom, varför har de inte sett och prenumererat på YouTube istället? Ja, jag vet inte. Folk är väl då inte bara på YouTube. Det finns kanske vissa som bara följer Swebtoe och Rumble och inte någon annanstans. Getter hörde jag igår och har blivit bättre och bättre också. De visar också trumpetrarna live. Sen var det en sista grej jag skulle säga om fake news och det här med hoax. Truth Social med trumpeten har slagit rekord. Alla rekord. Men vi får inte reda på någonting här. Och inte vid amerikanska nyheter heller. Istället fick Trump berätta igår, och det stod i nyhetsflödet där nere, att CNN ljuger om att Truth Socials lansering skulle ha gått dåligt. De har gjort trappsteg så här, för att de vill testa tekniken som inte släpper på alla miljontals. Han hade ju 110 miljoner följare på Twitter, va? Man måste klara av x antal uppladdningar och se att systemet funkar och utöka med det man ska ha kanalen till, så att säga. Och de lovade igår att alla vi som står i kö utanför USA kommer in strax när det är klart. Och Barry och jag står i kö på Truth Social med vår Social News Network TV. Och tydligen är vi inne snart. Vi ska diskutera det, jag och Barry, nästa gång. I det avsnittet när jag, som vi gör på måndag, jag och Barry, så ska jag klippa in i bildspelet den nyhetsinformation, flödet som... Right Side visar under där nere. Innan och precis när Trump kommer in så rullar det sån nyhetsflöde där nere. Inte en enda av de jätteviktiga nyheterna har synts här i svensk press. Inte en enda. Det är en hoax. Ja, och då avslutar jag också här eftersom allt blev fel idag. Tuben rödade Elvis. Det kunde man ju förstå lite för det här med upphovsrättsskydd och så vidare. Men som sagt, länken ligger här nere och avsnittet i sin helhet kommer jag lägga på Swebtoe också. Så att det kommer ut så som det ska till slut ändå. Tack för det här. Ha en trevlig söndag. Jag säger som Elvis. Peace and love in this strange, weird world.